I'm sorry. So sorry. So sorry. Please accept my apology. Men dessa lögner alltså som politikerna nu har fuskat hela tiden. Man kunde ju tycka att eftersom de är vederlagda hela tiden och de själva måste vara medvetna om att det är lögner, så undrar man varför håller de på ändå? Och när man nu ser att radion i alla fall går på detta och ideligen upprepar dessa felaktigheter, så förstår man varför politikerna ljuger. Det går hem. Det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall.